Tåget Troy. Hej på dig, Troy. Vilken underbar dag, eller hur? Oh, Troy. Det verkar som att den här bilen har fått problem. Vad sa du, Tom? Jeremy har slut på bensin. Har du ingen bensin att ge honom, Tom? Du har rätt, Troy. Vi behöver åka till lagret och hitta ett nytt fordon som kan hjälpa Jeremy. Stanna där, killar. Vi kommer tillbaka med bensin. Okej, nu ska vi träffa vår senaste vän. Vilket fordon kan hjälpa Jeremy när han inte har någon bensin? Ett flygplan? En båt? En tankbil? Utmärkt val, Troy. En tankbil kommer att ha all bensin Jeremy kan tänkas behöva. Här kommer containern. Nu tar vi med oss tankbilen tillbaka till Tom och Jeremy. Vi läser av delarna först. Wow, titta på den! Hej tankbilen, vad heter du? Tyson, jättetrevligt att träffa dig, Tyson. Välkommen till Bilköping. Tyson, vi har ett viktigt uppdrag åt dig. Vår vän Jeremy har fått slut på bensin. Kan du tanka upp honom? Härligt, då gör vi det. Okej, koppla din slang till Jeremys tank och börja pumpa. Perfekt! Kanonbra jobbat, Tyson! Den börjar fyllas upp. Okej, Jeremys tank är full. Hej då, Jeremy. Ha en riktigt härlig åktur. Vad sa du, Tom? Behöver du lite bensin till reservtanken i din verkstad? Tyson, kan du fylla en bensindunk åt Tom? Bra gjort, Tyson. Hej då, Troy. Vi ses nästa gång. Tåget Troy. Vakna, Troy. Det var storm i natt och nu är allting täckt med snö. Thank you.
Oh, Troy. Lily har fastnat i snön. Vi kallar på bärgningsbilen Tom. Han kan hjälpa till. Oroa dig inte, Lily. Vi kommer snart tillbaka med hjälp. Yeah! Hej, Tom. Tom, kan du boxera bort Lily från snön? Åh nej, Troy. Tom sitter också fast i snön. Du har rätt, Troy. Vi behöver hitta en vän som kan hjälpa oss. Okej, Troy. Nu ska vi hitta ett fordon som kan hjälpa oss ur den här röran. Titta på de här containrarna, Troy. De innehåller de delar som behövs för att bygga ett nytt fordon. Men vilket fordon kan flytta undan snön? En kranbil? En ambulans? En snöplog? Bra idé! En snöplog kommer att kunna ploga gatorna. Här kommer den, Troy. Nu åker vi tillbaka så att vi kan bygga ihop den. Okej, Troy. Nu sätter vi ihop den. Vi måste lassa av delarna först. Hej, snöplogen! Vad trevligt att träffa dig. Vad heter du? Sam. Mm-hmm. Välkommen till Bilköping, Sam. Troy, Sam använder sin plog för att fösa undan snön. Jättebra idé, Troy. Sam, vi behöver din hjälp. Bilköping är täckt av snö och ingen kan ta sig fram. Kan du få bort snön så att Tom kan bärga Lily? Oroa dig inte. Vår nya vän Sam kan ploga snö. Han ska få ordning på vägarna. Bra gjort, Sam. Nu kan vi se vägen igen. Tom, kan du dra bort Lille ur snön nu? Fantastiskt, Tom. Kära någon, Troy. Du har rätt. Det är fortfarande många gator som är täckta av snö. Sam, kan du hjälpa till att ploga alla gatorna? Mm.
Jättebra jobbat, Sam. Wow, du är så snabb. Tack för all din hjälp, Sam. Hej då, Sam. Vi ses snart. Hej då, mina vänner. Vi ses nästa gång. Tåget Troy. Hej, Troy. Det verkar som att du har roligt idag. Åh nej, Troy. Susie har fått bekymmer. Hon behöver hjälp på en gång. Annars kan hon ramla i vattnet. Kan du lyfta upp Susie? Du har rätt, Troy. Vi behöver åka till Bilköping och få en ny vän att hjälpa oss. Håll i dig, Susie. Vi ska skaffa hjälp. Snabbt, Troy. Nu bygger vi ett nytt fordon som kan rädda Susie. Titta på de här containrarna, Troy. Varje container innehåller delar för att bygga ett nytt fordon. Vilket fordon kan lyfta upp Susie? En kranbil? En brandbil? En helikopter? Jättebra idé! En helikopter kommer att kunna lyfta Susie. Den är på väg mot dig, Troy. Nu åker vi tillbaka och räddar Susie. Okej, Troy. Nu sätter vi ihop alla delarna. Snabbt! Vi måste lassa av delarna först. Wow! Det är fantastiskt! Hej, helikoptern! Vad trevligt att träffas! Vad heter du? Hector! Välkommen till Bilköping, Hector. Troy, Hector använder sina rotorblad för att flyga. Och han kan lyfta saker också. Hector, vi har ett viktigt uppdrag åt dig. En bil är i knipa. Och vi vill att du lyfter henne i säkerhet. Kan du hjälpa oss? Oroa dig inte, Susie. Vår nya vän Hector kan flyga. Han ska rädda dig. Okej, Hector. Kan du lyfta upp Susie och ta med henne tillbaka till vägen? Wow, Hector! Det där var fantastiskt! Oh. Det verkar som att Susie har punktering på ett hjul. Vi måste ta med henne till Toms verkstad för reparation. Vi ses vid verkstaden. Thank you.
Hej Tom, det här är vår nya vän Hector. Han räddade precis Susie från att falla i sjön. Men hon har punktering på ett hjul. Kan du hjälpa henne? Tack så mycket Tom. Tack för hjälpen, Hector. Vi ses nästa gång. Hej då, mina vänner. Vi ses nästa gång. Superlastbilen! Hej Tom, hej småbilarna. Det verkar som att ni har haft en perfekt dag för en skolutflykt. Fortsätt att följa efter Tom. Vägen smalnar av här, men oroa er inte. Den blir bredare igen bakom kurvan. Ta det försiktigt allihopa. Wow! Titta så många klippblock som ligger på vägen. Hur ska ni ta er runt om, Tom? Titta! Det är Penny. Det är helt rätt, Penny. Det skedde ett jordskred och nu är vägen blockerad. Kanonbra idé, Penny. Kalla på superlastbilen. Tom och småbilarna behöver din hjälp, superlastbilen. De är på väg tillbaka från en skolutflykt med fallande klippblock och blockerat vägen till Bilköping. Vilket sorts fordon ska du förvandla dig till, Carl? En jättestor grävmaskin. Jättebra idé. Wow, superlastbilen. Du är den största grävmaskin jag någonsin sett. Nu kör vi. Ta det försiktigt, superlastbilen. Du får knappt plats på den här smala vägen. Ramla inte över kanten. Okej allihopa. Superlastbilen här för att rädda dagen. Oro är inte småbilarna. När superlastbilen flyttat undan några av klippblocken kommer ni att kunna se er superhjälte. Rumble, rumble.
Småbilarna, superlastbilen behöver er hjälp. Kan ni allihopa putta de små stenarna åt sidan? Så där, vägen är fri. Bra jobbat allihopa. Det var till stor hjälp. Då så allihopa, det är dags att åka hem till Bilköping. Hoppas att ni har haft en rolig dag. Tack Tom för att du tog med dig småbilarna på skolutflykten idag. Du var en klippa och alla hade roligt. Tack superlastbilen. Hej då allihopa. Vi ses nästa gång. Bärgningsbilen Tom. Hej Harvey, vad ska du göra idag? Skördar du grödor till marknaden? Vilken härlig solig dag att vara ute på fältet. Åh nej! Det där låter inte bra. Det är bäst att vi ropar på bärgningsbilen Tom. Tom? Du Tom! Skördetröskan Harvey behöver verkligen din hjälp. Här är pickupen Pickle. Jag är ledsen Pickle, det finns ingen tid att prata nu. Harvey har problem. Tom måste åka till fältet och hjälpa honom. Upp med hakan Harvey, här är Tom. Han ska boxera dig till verkstaden. Inte. Harvey skulle inte få plats i din verkstad, så du måste laga honom här. Kanonbra idé. Vi frågar Pickle om hon kan åka till din verkstad och komma tillbaka med lite verktyg så att du kan ordna till Harvey här. Pickle, du Pickle. Bärgningsbilen Tom behöver din hjälp. Kan du åka till hans verkstad och komma tillbaka med lite verktyg så att han kan hjälpa Harvey? Nu är vi framme. Vad ska vi ta med oss tillbaka till Tom? En skiftnyckel? Visst, jättebra idé. En hammare? Nej, du har rätt. Den behöver vi inte. En tång? Ja, den behöver vi. En skorstensborste? Är du säker på att vi kommer att behöva den? Okej, då tar vi med den för säkerhets skull. En vaskrensare? Ja visst, den kan säkert komma till användning. Har vi allt nu, Pickle? Härligt! Nu åker vi tillbaka till Harveys fält. Titta mina vänner, Pickle är tillbaka med verktygen. Nu sätter vi igång. Vad är det som är fel Tom? Ska vi ta en titt inuti? Åh nej, det är en sten där som blockerar maskindelarna. Hur ska vi få ut stenen Tom? Ska vi använda vaskrensaren? Bra idé, det kan faktiskt funka. Och dra. Fungerade det? Snyggt gjort Tom. Kanonbra jobbat. Är det något mer vi kan göra för att hjälpa Harvey? Härligt. Vad är det? Åh nej.
Det verkar som att Harveys skärare har skadats på fältet. Oroa dig inte, Harvey. Tom kommer att kunna hjälpa dig. Mm. Vilket verktyg ska du använda, Tom? Skiftnyckel? Inte? Okej, vi försöker med något annat. Vad finns det mer på hyllan? En tång? Den ser perfekt ut. Vi försöker med den. Perfekt, Tom. Snyggt jobbat. Vilken otäck hosta du har, Harvey. Mm. Finns det något du kan göra för att hjälpa honom, Tom? Bra idé, Tom. Vi rensar Harveys rör. Det är inte konstigt att du hostar, Harvey. Titta på all den här säden. Det är mycket bättre. Hur känns det, Harvey? Mm. Bättre? Ja, det är ju kanon. Är Harvey klar för att börja jobba igen? Mm. Kanon. Hej då, Tom. Hej då, Harvey. Vi ses snart.